Ah. Ça, je suis là-bas. Oh, god damn. Christ, the peak of fucking 3 snipers are so fucking. Var det som hoppade förbi där? Ja, det var det. Det var det. Han pickar snart, Är du beredd? 3, 2, 1. Ah! 3, 2, 1. Men vad fan, kom in äckligt. Men du räknar ner en gång till då. Men... Vad bra det går. Kommer jag aldrig kunna döda han? Så använder man inte tillvågen då, man. Och det släcker också pyro eld, vilket typ jag har myntat just nu. Måste bli pyros överallt. Men hur länge fucking bryr du mig? Nu kör jag kill my neighbor. Eoi har en sound special på sound special ring. Bro. What? Du var Andreas där. guys, why kicking me? Varför kickar man honom? Han är inte HK. Why kicking me? Say no. Don't kicking him. Don't kick. Jävla svensk den här grubben. No. Jag kommer inte in på den där så. Inte. Oh. Jag kommer ihåg när Rocket Jumper var en helt vanlig rocket launcher. Ja, just det. Nej, fuck. Så kommer nästa gång, det var två. Fast det ligger mig. Nej, jag menar. Det är en boy där under med piss. Ja, där. Det är en spy på kartan som försöker pusha, men de blå kan inte pusha kartan eller glitchen. Han bara står. Går det bra att döda mig, grabbar? Och jävla fortlag, ja. Aj, vad bögigt! Ja, men kämpa inte. Vad fan, det här är ju värdelöst. Nej, kämpa inte, nej! Jävlar. Öppna dörren, Martin. I'm not even winning. Ah! Hur öppnades dörren? Nej då. Alltså en jävla underbett.